farfar. Ja. Ska vi leka? Nej, jag måste måla klart den här tavlan först. När farmor levde, då lekte farfar jämt med mig. Ja, nu målar han bara på den där farmors tavla. Den blir aldrig färdig. Alltså, kolla då farfar. Hon kan inte sitta still. Kolla nu, kolla. Jag kan inte arbeta så här. Så här kan jag verkligen inte arbeta. Här. Ja, det är ganska mycket hästar, för jag tycker om hästar. Och det är, ja, ni som ser, ganska mycket rosa och lila, för det är min favoritfärg. Ja, mamma. Ja, ni ser. Här, kolla. Farfar. Farfar, nu måste du verkligen titta. Nej, nu måste du verkligen låta mig måla i fred. Ja, men farfar, det här är viktigt. Ja, men Anna, det här är viktigt. Farfar, färgerna. Titta här, den här som jag arbetat med så länge. Allt är borta. Ja, men kolla här på min favorittavla. Ja, men här var det ju förut, det var grönt och blått och rosa. Ja, nu är allt borta. Farfar, jag ska hjälpa dig att leta efter färgerna. Ja, tack. Anna, sluta. Va? Rött! Men, jag ser rött. Bakom dig, i ditt ansikte. Ja, men det är väl klart. Nej. Försvinn inte. Det var här alldeles nyss. Det kan inte bara komma och sen försvinna så där. Du var alltså röd i ansiktet. Jag var arg. Nej, du var röd. Ja, för att jag var arg. Ja, men bli arg igen då. Nej, kan väl inte bara bli arg så där heller. Du kan väl försöka.